Den magiska vattenkannan. Oj, jösses. Idag är det verkligen varmt här i Pocoyos värld. Åh, titta. Där är Ellie. Ser ut som om hon försöker få det lite svalare. Hej, Ellie. Har du sett Pocoyo idag, Ellie? Det var konstigt. Han brukar trivas när det är varmt. Jag vet. Han är nog hos Pato. Vi ses, Ellie. Ah, där är Pato. Det verkar som han också försöker att hålla sig sval. Pato, har du sett Pocoyo eller? Nej, förlåt Pato, men var det där ett nej eller ett... ledsen Pato, men jag förstår fortfarande inte riktigt. Svarade du att... Okej, okay. Godson. Jag fortsätter att leta. Ledsen att jag störde dig, Pato. Men jag undrar verkligen var Pocoyo kan vara. Ah, äntligen har jag hittat dig. Hej Pocoyo, hej Lula. Hej. Och titta, där är Pocoyos musikaliska blomma. Blomma, musik. Pocoyo gillar verkligen sin musikaliska blomma. Vet ni att jag tror att Pocoyo är den enda i hela världen som har en musikalisk blomma. Verkar som den är tom, Pocoyo. Mer musik! Ja, det skulle vara trevligt att höra mer musik, visst? Hur ska du få din blomma att spela mer musik när du inte har något vatten kvar i vattenkannan, Pocoyo? Kan någon av er hjälpa Pocoyo? Hämta mer vatten! Mer vatten! I den här hettan verkar det som vattnet har tagit slut i vattenkranen också. Vilken tur att du har fyllt på din vattenkanna så att du har till din blomma. Blomma! Stackars Pata, han verkar vara väldigt törstig. Åh, Pocoyo. Det var verkligen snällt av dig att ge lite vatten till Pato. Blomma! Oj, jag undrar vad hon håller på med. Ah, nu förstår jag. Ellie ska ta ett skönt svalkande bad för att slippa hettan. Vilken bra idé. Det finns ingenting som en elefant tycker så mycket om som ett skönt svalkande bad. Oj, hjälp. Det finns inget vatten kvar. Oh. Där försvann Ellies sköna badstund. Och hon som såg fram emot det så mycket. Pocoyo, du är verkligen omtänksam. Nu gjorde du verkligen Ellie glad. Men skulle du inte ha vatten till din... blomma! Åh nej. Det verkar som Pocoyo har gjort slut på allt sitt vatten när han hjälpte sina vänner. Nu finns det ingen vatten kvar till hans blomma. Oh,
oroa dig inte, Pocoyo. Det är säkert någon som kommer att hjälpa dig. Jag tror redan att någon är på väg. Kan någon av er tala om för Pocoyo vilka som kommer? Ja, det var jättesnällt, men jag tror faktiskt att blomman behöver ännu mer. Det verkar som magiska saker händer när goda vänner hjälper varandra. Hurra för Pocoyo! Hej då! Vi ses snart igen!